Hallå där, ännu en video om kalkylark. Jag tänkte att vi skulle snygga till det här så att det inte gör lika ont att titta på riktigt. För här är bara en massa siffror och grejer överallt och det är sådär lätt att det smälter samman. Och vi vet ju sedan tidigare att de här fyra kolumnerna, de hänger ihop med ekvationer. Så det vore trevligt att markera att de hänger ihop på något vis. De här två med bråkräkning, de här två med negativa tal. Och jag tänkte att vi skulle kolla på ett antal olika sätt att snygga till och fixa till celler. Så vi ska börja med att använda det som heter kantlinjer. Och jag tänker göra så här att jag markerar de här fyra kolumnerna, de som är för ekvationer. Och använder ramar här uppe. Ramar heter tydligen inte kantlinjer. Så kan det vara. Och säga att vi ska ha en vänster kantlinje. Och vi ska ha en höger kantlinje. Sådär. Så nu ser det ut så här. Vi har en liten tydlig avdelare här i alla fall. Så jag gör samma sak med bråkräkning. Jag behöver egentligen bara ha en högerkantlinje där. Så jag klickar här. Högerkantlinje. Och sen här också. Högerkantlinje. Så. Här har det blivit lite lättare att se vad det här handlar om. Sen kan man tycka att den här totalkolumnen är värd att markera lite grann. Så den tänker jag göra fetstilad. Sådär. Kanske vill jag göra samma sak med eleverna här. Fetstila dem. Det kan jag trycka Ctrl-B också, eller kringla B om jag har Mac. Om man pekar på en knapp här så får man upp snabbkommandon också. Genomstruken här kan man till exempel lära sig Alt-Shift-5 om man tycker det är kul. Samma sak finns i menyer här, du kan se snabbkommandon. Det är ett ganska skönt sätt att öka ergonomin när man jobbar vid en dator. Att använda snabbkommandon istället för mus. Okej, kantlinjer, lite fetstil. Sen tänkte jag att vi skulle testa att ändra bakgrundsfärger också. Jag tar de här tre kolumnerna där vi har resultat per avsnitt. Och sen så går jag in här på bakgrundsfärg, fyllningsfärg. Klick, så får vi upp en hel palett här. Och här kanske vi tar lite ljusblått, vad vet jag, den. Sådär. Jag är färgblind så jag vet inte riktigt vad det här är för färger ändå. Och vi kan ta de här och göra någon annan färg ser ut att ta det beige, det blir säkert jättebra. Sådär. Här har vi någonting som är lite lättare och trevligare att titta på. För att det är inte lika. Eller sådär. Det är lättare att se var det går gränser mellan olika typer av data. Sådär. Tänker jag är fiffigt. Ha, vad det är allt i den här videon då. Vad kan man mer göra för att snygga till utseende? Man kan ju alltid justera höjd på rader och bredd på kolumner och sånt där. Oh, jag ska visa en sak till. Vi ska justera höjdled. Vi har centrerat de här grejerna där. Jag tänkte att vi skulle göra så här. Jag markerar alla de här. Och så centrerar vi rubbet här. Center. Så. Sen ska vi använda den här knappen. Lodrätt justering. Och sätter den i mitten här. Kan man tycka blir lite snyggare också. Och sen kanske vi tycker att de här börjar bli jobbiga så då kan vi stänga av filterfunktionen. Så. Kanske blir bättre, vad vet jag. Det är väl det. Vi ses i nästa video. Då ska vi faktiskt kolla lite grann på diagram. Och då kommer vi kolla in ett par andra funktioner eller en formel för att räkna ut medelvärde också. Ja, vi ses. Hej då!